Technology literacy at the executive level in Sweden is a national challenge and it demands a national response. Det är superangeläget att svenska organisationer tar till sig AI. Att använda AI på ett bra sätt, det börjar alltid i ledningen egentligen. Man måste lära sig förstå eftersom förändringstrycket kommer att vara så dramatiskt. Europa faller efter. This program will attract both engineering leaders but also general managers. The purpose here is to tackle this challenge from a strategic perspective. Det här är särskilt anpassat och framtaget för personer i ledningsposition. Vi vill ju att det här programmet ska bli en impuls till ett nytt sätt att tänka och ett nytt sätt att jobba. Organisationer behöver förändras och där behöver vi ju börja med ledare och beslutsfattare på alla nivåer. Vi försöker kombinera universitetens långa erfarenhet med executive-utbildningar med AI Swedens kunskap egentligen kring vad är det som krävs för att en organisation ska kunna ta till sig AI. AI har potential att skapa väldigt mycket värde. Ifall man jämför det med industrialiseringen så under uppbyggnadsfasen så är det oerhört viktigt att man förstår de här teknologierna och hjälper till att guida organisationen. Men sedan över tid så kommer det bli mer normalt, mer som att använda Excel. Det här handlar om att transformera organisationer till att få ut maximal nytta av AI. The whole purpose of this exercise is to bring organizations to a point of AI adoption. And executives have a critical role to play in that. De kommer ju att få med sig dels den här orienteringen, alltså ett affärsperspektiv på AI, till viss del ett tekniskt perspektiv på AI. De kommer att få med sig modeller för att analysera hur mogen man är i sin organisation. De kommer få diskutera sina egna tankar och idéer kring både utmaningar och möjligheter. Och sen inte minst så kommer ju programmet att fungera som en slags brygga till AI Sweden för de företag och de deltagare som är intresserade av att ta inspiration av det här. Mitt råd till egentligen alla organisationer det är att först och främst ledarna tar detta på allvar. Samarbeta, titta utanför den egna organisationen. Bygg ett ekosystem av samarbetspartners kring AI. We as a business school have certain competencies, but clearly we need more support in the area of technology adoption and AI machine learning. AI Sweden brings us that expertise. It introduces us to a broad ecosystem of experts and researchers and practitioners who can really inform this program. Tillsammans så håller vi på att skapa något riktigt intressant.